Quiz me, quiz me, whoop whoop whoop, quiz me, Chris me, whoop whoop whoop. Och för my life. Idag är vi tillbaks på quizme igen. Vilken emoji är du? Jag gjorde en liten edition för några år sedan Ja, nu ska jag köra. Vilken emoji är du? Gillar du emojis? Vad är emojis? Okej, ja, ja. Ska vi se vilken mål gillar du mest? Um, längst upp till vänster då. Längst upp till Jag gillar mest den skrattiga då. Ja. Vilken mål jag tror att du är mest? Um, det vet jag inte. Jag bara tar något här. Um, jag tror jag är mest den där ett, nummer ett. Jag vet inte. Jag vet inte. Hur ofta? Skickar du i emojis? Ibland. Vilken emoji är du? Vilken emoji brukar du titta på? Um. Det är den, men jag vet inte vilket nummer Jag åker inte räkna ner det. Det är väl nog 16 tror jag då. Jag vet inte. Hur tycker du quizet är än så länge? Jag gillar inte quizmy. Inte bra för jag gillar inte quizmy. Quiz sista Sista. Det ska inte vara det. Det ska vara bara sista. Inget är Det barn. Sista frågan. Gillar du emojis? Ja. Kollar du på bilden? och vilken emoji är du? Kollar du på bilden? Vilken emoji? Ja, det vet jag inte. Nej, fick jag inte reda på vilken emoji. Är ja, det var dåligt. Här finns andra. Quiz. Ja. Barn gör massa snuskiga test på det här. Ja. Kan du något om Fortnite? Fortnite? Ja, jag gillar inte Fortnite. Nej. Ja, men då får jag tacka er som tittar på det här och avsnittet säga jag gillar och kommenterar. Prenumerera, på ringklockan och dela, så missar ni alla dina video. Ha det bra. Ciao!